Hej och välkomna till Middagsfrids provkök. Idag tänkte jag göra lammfärsbiffar. Förutom lammfärs har jag här i bunken ägg, lök, salt och peppar och spiskummin. Som passar bra till lammfärs. Sen tänkte jag försöka använda upp det som behöver gå åt i kylen. Jag har en kokt potatis som jag mosar ner. Oj, här flyger det potatis. Jag har några marinerade vitlöksklyftor. Och några kalamata-oliver som jag hackar ner lite grovt. Mina färsbiffar. Sådär. Det är mycket smak. Sen har jag en liten skvätt ajvar. En fin röd färg. Det finns lite vispad grädde överbliven. I med det bara. En klick gräddfil är många som har över som de inte vet vad de ska göra med. Så där ja, nu ska det blandas ihop. Så, nu har jag blandat ihop ingredienserna till färssmeten. Nu kommer jag att forma biffar. Jag kommer steka dem på medelvärme i smör. Sen är de klara. Lycka till!